Tävlingen Årets Kock har arrangerats sedan 1983, det vill säga 32 år. 5000 tävlingsbidrag har skickats in, 700 har gått till semifinal, 240 har gått till final. Men endast 32 kockar har vunnit Årets Kock. Det är därför med stolthet vi presenterar vinnarna från tidigare år. Välkommen på scen, Mats Ödman, Årets Kock 83. Torsten Körling, Årets Kock 1984. Fredrik Eriksson, Årets Kock 87. Roland Persson, Årets Kock 1990. Rickard Nilsson, Årets Kock 91. Anders Dahlbom, Årets Kock 93. Patrik Blomqvist, Årets Kock 1994. Stefan Karlsson, Årets Kock 1995. Robert Nilsson, Årets Kock 1998. Carl Ljung, Årets Kock 1999. Mikael Björklund, Årets Kock 2000. Christian Hellberg, Årets Kock 2001. Ökar vi. Anders Hedlund, Årets Kock 2002. Magnus Lindström, Årets Kock 2003. Marcus Aujalay, Årets Kock 2004. Stefan Eriksson, Årets Kock 2005. Peter J. Skogström, Årets Kock 2006. Tommy Myllymäki, Årets Kock 2007. Tom Sjöstedt, Årets Kock 2008. Victor Westerlind, Årets Kock 2009. Gustav Trägårds, Årets Kock 2010. Thomas Didriksen, Årets Kock 2011. Claes Lindberg, Årets Kock 2012. Daniel Rems, Årets Kock 2013. Och Filip Fasten, Årets Kock 2014. Det var ju nästan alla vi hade ju med, ja, där fattas någon. Tommy Myllymäki var tydligen inte med, Jonas Dahlbom var tydligen med. Det var någon vi tappade på vägen. Ja, de har försvunnit på vägen. Ni får flytta ihop lite grann, lite gott. Barn är alldeles så en sån här tävling går givetvis inte att genomföra om man inte har en kompetent jury. På den här nivån av matlagning är det detaljer som avgör och det gäller att juryn kan särskilja alla små nyanser i gastronomin. Och det är 27 personer som har arbetat i juryn idag. Ett härligt jobb. Och här har vi dem. Välkomna in. Fredrik Eriksson, Årets Kock 1987 i hedersjuryn. Hans Kungliga Höghet, prins Carl Philip. Henri de Sauvage, Arla Foods. Anders Källström, Lantbrukarnas Riksförbund. Filip Fasten, Årets Kock 2014. Fisk- och skaldjursjuryn. Henrik Nordström, Lux Dag för Dag, Stockholm. Leif Mannerström, Kometen, Göteborg. Stefan Karlsson, Årets Kock 1995, SK Mat och Människor. Håkan Törnström, Törnström Kök, Göteborg. Emma Bengtsson, Aquavit, New York. Marcus Aujalay, Årets Kock 2004, Vinterviken, Stockholm. Paul Svensson, Fotografiska, Stockholm. Niklas Ekstedt, Ekstedt, Stockholm. Jonas Lundgren, restaurang YOLO, Stockholm. Daniel Berlin Krog, Skåne, Tranås. Och så har vi då Lammjurun. Stefano Catenacci, hovdirektör, Operakällaren, Stockholm. Magnus Ek, Waxen Krogerslip, Stockholm. Mattias Dahlgren, Stockholm. Melker Andersson, Grupp F12, Stockholm. Karin Fransén, Hotell Borgholm. Björn Fransén, Restaurang Fransén, Stockholm. Sajan Isaksson, Esperanto, Stockholm. Magnus Nilsson, Färviken, Järpen. Tommy Myllymäki, Årets Kock 2007, Restaurang Sjön, Jönköping. Och så har vi metodjuryn Malin Söderström, Kulturrestaurang i Stockholm. Jonas Dahlbom, Årets Kock 1996, Dahlbom på torget, Åre. Och Kajsa Johansson, Kajsas Kök, Uppsala. Ja, det blir ju några stycken bakom. Ja, det är bara för oss kockarna, de tar väldigt plats. Ni får knö lite där. Ja, det är alltid så. Som ni förstår så är det inte bara duktiga kockar som krävs för att kunna hålla en sån här tävling av denna dignitet. Nej, det behövs en massa hjälp och det har vi fått idag bland annat av Studium Burgården och Ester Mosessons gymnasium här i Göteborg under ledning av Anneli Öster från Kometen. Välkomna in!
Samtliga servicepersonal, elever och lärare från med Anneli, välkomna upp. Eller välkomna fram. Tack till dem. Och när man tävlar i matlagning på den här nivån så ställs det väldigt, väldigt höga krav på resultatet. Och när man tävlar idag, som jag gjort också då med en kock och en kockelev, så är det väldigt viktigt att teamet fungerar. Och oftast är det ju bara kocken man lyfter fram, men vi vill även idag lyfta fram kockeleven. Så idag vi har sett kockeleven ha slitit och hjälpt sina finalister då att få fram och förhoppningsvis få fram guld, hoppas vi. Så därför så vill vi kalla upp på scen alla samtliga kockelever som utmärkt sig. Kör på alla nu, kör på. Ja, vi har Jenny Svärd, kom hit, Emma Erlandsson. Elena Lopez och Maria Slottskog. Tack. Väldigt snabba här. Och Martina Slottskog, kom hit, Anders Karlsson. Joakim Landhage och Simon Johansson. Anton Öberg och Gabriella Paulin. Ja, är vi framme här nu. Joakim Landhag kom hit idag med Daniel Engela och Simon Johansson kom hit till Sauri Ichihara. Här har vi dem. Otroligt duktiga elever. En applåd till.